Mitt namn är Ted Goldberg. I egenskap av fjolårets vinnare av brukarpriset har jag blivit ombedd att presentera årets vinnare, Gerhard Larsson. Innan jag börjar vill jag bara säga att jag ber om ursäkt för att jag inte är här med er idag. Tyvärr är jag bortrest i ett tjänsteärende. Ja, varför ska Gerhard Larsson få det här priset? Som de flesta av er känner till så är han långvarig statlig utredare och nu senast har han lett missbruksutredningen som avger sin slutrapport i dagarna. Jag vill speciellt peka ut fyra områden där Gerhard Larsson har drivit frågor som är av störst intresse för brukarföreningens medlemmar. Den första som jag vill nämna är forskningsbaserad kunskap. Speciellt inom vårdområdet. Om man tittar på vård i Sverige så är det i det närmaste vem som helst som kan starta vad som helst och kalla det för vård. Det är i det närmaste kvacksalveri på vissa håll. Och det ligger i brukarföreningens intressen att den vård som bedrivs är vetenskapligt baserad och ger bra resultat. Och det är en fråga som Gerhard Larsson driver i missbruksutredningen. Nästa fråga som han driver är substitutionsbehandling eller läkemedelsassisterad behandling som det numera kallas. Och det har varit en fråga som har varit mycket kontroversiell i Sverige länge, även om vi kan säga att de senaste 10 åren så är det inte dess existens som har varit problemet, utan problemet har varit att olika läkemedelsassisterade behandlingar bedrivs på olika sätt och somliga är bättre än andra. Och vi behöver alltså forskning kring det för att se vilka typer av läkemedelsassisterad behandling som ger bäst effekt. Det tredje området som jag vill nämna är sprutbyte. Det är oerhört kontroversiellt. Vi har haft sprutbyte i Malmö sedan 80-talet. Och tillstånd att bedriva sprutbyte gavs 2002 till varje landsting. Tyvärr är det så att inget landsting har startat upp ett sprutbyte sedan dess. Stockholm ligger i startgrupperna. De har dividerat om det i flera år nu och än så länge har vi inget konkret. Dock ska de att de ska starta upp den som en försöksverksamhet. Och det är ganska konstigt när vi har haft sprutbyte sedan 80-talet att man startar försöksverksamhet med sprutbyte. I alla fall har missbruksutredningen poängterat fördelarna med sprutbyte och det är oerhört viktigt att alla krafter driver att det finns sprutbyte. Den sista frågan skulle vi ta upp är att missbruksutredningen driver frågan om att det blir speciella behandlingsenheter för vissa grupper och bland annat nämner de kvinnor och invandrare. Vägen in i missbruket för kvinnor är lite annorlunda än för män och i viss mån behöver kvinnor speciella behandlingsmetoder och det är oerhört viktigt att dels att det forskas kring detta och även att vi bedriver speciella enheter åtminstone ett tag för kvinnor och detsamma kan gälla invandrare. Så alltså här hittar vi 4 mycket viktiga områden som Gerhard Larsson som har lett missbruksutredningen har drivit, som ligger i missbrukarnas intresse. Och det är bara för mig att gratulera Gerhard Larsson till priset.